Och lugna ner dig lite grann. Skaffa bison, det är så lugnt. Och vill man ha jobb, då har man bison. Allt stångas på, allt ska tas i sönder. Allt ska hållbarhetstestas. Ögonblickligen, det kommer in i ögon. Vi får sätta den bollen utan tur. Vi satt in den här och jag var Vi säljer ju skallarna och säljer ju pälsarna, sommarpäls helst. Det är en helt förändring, eller vad som kan vara.